Hej kära bloggläsare och bloggvideotittare på YouTube. Jag gör någonting lite halvunikt nu för mig själv i alla fall, eftersom att jag filmar den här bloggvideon med min systemkamera. Jag ska göra bara ett kort inlägg, men jag hittade två stycken roliga saker nu på morgonen som jag tyckte, det här måste jag berätta för er. Det första var att jag satt och åt lunch på Max idag, och så kommer in en barnfamilj, och det är inget fel med barnfamiljer egentligen, och inte med den här heller. Men i alla fall så kommer det in en barnfamilj, och det finns två pojkar i den som sätter sig direkt och liksom paxar platserna. Och den ena är typ 2-3 år och den andra är typ 5-6 år. Och den här äldre killen, han till slut när han sitter där så kommer han in som i ett litet mantra som han pratar för sig själv. Medan han kontinuerligt ropar på sin mamma och pappa samtidigt också för att fånga lite uppmärksamhet. Och jag tycker det var så himla roligt, så jag var tvungen att skriva ner det här på en post-it-lapp, men det var ganska kul. Så här var det. Han kommer! Nu kommer han! Vad liten han är! Det där är inte han! Mamma, mamma, mamma! Han kommer! Nu kommer han! Vad liten han är! Det där är inte han! Och så vidare. Det loopade runt och runt och runt. Det är fantastiskt, alltså vilken energi att hålla på med det där i evigheters evigheter. Sen så lyssnade jag också på Rix FM i bilen, och då var det en gubbe som ringde från Umeå. Och han inledde varenda mening med du, vilket gjorde det ganska roligt i längden. Jaha, vi har någon här på linjen, vem är det som jag pratar med? Du, det är Stefan Larsson. Ja, Stefan, vars kommer du ifrån? Du, jag kom från Umeå. Jaha, från Umeå, okej, vad sysslar du med där då? Du, jag sysslar med järnväg. Jaha, järnväg. Är det många som är trötta nu på tisdagsmorgon? Du, det är det säkert. Jag vet inte själv, men jag är inte trött i alla fall. Jaha, så vad vill du ha för låt önska då? Du, jag... Ja, någonting sånt där var det i alla fall. Jag tyckte det var fantastiskt. Varenda svar med du innan. Det tyckte jag var jätteroligt. Så roligt kan man ha en vanlig tisdagsmorgon. Hoppas ni har en fortsatt trevlig tisdag och vecka och så vidare. Vi hörs och synes. Adjö!